Ja. Föreläsning 6. Den sista föreläsningen. Det är bara en kvar sen. Det vi ska ta upp idag här är någonting som kallas konstrukt och prototyp. Inkapsling framför allt här. Sen kommer vi in på någonting som man brukar kalla då privata medlemmar. Gettes och settes också. Reguljära uttryck och lite annat saker som kan vara värt att nämna då. I kurslitteraturen så står det lite om det här i de här kapitlerna då, 6, 7, 8 och 9. Det kan man vara värt att läsa igenom i alla fall. Kapitel 6 är väl lite sisådär. Kapitel 7 är väl kanske sisådär. Men 8 och 9 här, det kan väl definitivt ha varit en genomläsning kan jag tycka. Det är det som kommer att hända här. Så, grundläggande programmering. Är det väl det vi ska syssla med på något sätt, men det blir ju mer och mer avancerat. Så, nu ska väl allting vara igång här. Japp. Så. Det är ju en rätt så viktig sak att förstå hur saker och ting hänger ihop. Så det här, vad är det för någon relation egentligen mellan den här konstruktorfunktionen som vi pratade om i förra veckan då. Men där pratade vi om ett antal olika designmönster, bland annat det här med konstruktorfunktioner. Och sen så pratade vi kanske kort om att man kunde knyta funktioner till prototypen. Och kallar vi det här metoder istället för funktioner. Men hur hänger det ihop då? Det är det som den här bilden är tanken är att den ska försöka då förklara det här då. Så att när vi tar och skapar vår funktion, konstruktorfunktion här, die, så är det alltså det här objektet här. Eller den här lilla fyrkanten här som symboliserar det, va? I samband med det här så skapas det också någonting som kallas då ett prototypobjekt då. Som vår konstruktorfunktion har en referens till. Den här prototypobjektet då, allting som vi kopplar då till själva prototypen hamnar på prototypobjektet. Så när man skriver här då, die prototype roll, så knyter vi inte det här till själva konstruktorfunktionen die, utan till prototypen som är knuten till die. Följaktligen så kommer då roll att hamna i den här rutan här då, som vi då benämner då die.prototype. Sen så finns det inbördes relationer mellan die och die prototype här. Så att det finns en möjlighet att man går ifrån konstruktorfunktionen att kan hitta då prototypen via en egenskap som heter prototype. Och i prototype så kan vi komma tillbaka till konstruktorfunktionen via en egenskap som heter constructor. Så ja, det hänger ihop. Men vad händer då egentligen när jag tar och instansierar objekt av typen die? Som vi gör här nu då, det står ju här då, let die one tilldelas new die. Ja, det som händer då, det är ju att det här objektet skapas. Och där finns det en egenskap som är lite sådär halvdolt som vi inte ska använda oss av, som heter underscore underscore score proto underscore underscore. Och den refererar till prototypen. Och det är på det viset som man kan veta vilken typ egentligen ett objekt är av. Och det som förutom då själva prototypen och referens till själva prototypen är, så är det också det som står inuti konstruktorfunktionen. Så i det här fallet står det bara this face value. Så då får den ju även en egenskap här nu då, en publik egenskap.
som knyts till varje enskilt objekt. Så om vi instanserar två stycken DAI-objekt som vi gör här, DAI-1 och DAI-2, så när vi anropar DAI-1 och 2, anropar metoden roll, så kommer ju face value att få olika värden, va? Det är två olika objekt som anropar en metod som är knuten till den här typen som heter roll. Och den är ju knuten då till själva prototypobjektet. Så det finns alltså bara en enda uppsättning av den här koden av funktionen, metoden som heter roll, va? Och när vi anropar då die1 roll och die2 roll, okej, då är det ju objektet som ser till att roll exekveras som bestämmer vilken face value det är som kommer påverkas, va? Det är objektet som kör koden som kommer liksom att få de här värdena, va? Så är det die1 som exekverar roll, så är det ju die1s egenskap face value som kommer få ett värde. I det här fallet då, så blev det tydligen 4 då i det här exemplet. Medan när die2 här då anropar roll, så kommer roll att slumpa värdet 2 som tilldelas face value-värdet. Och det allting det handlar om, om vi tittar in i funktionen roll, det är alltså this, vad this refererar till. Vilket objekt är det som kör koden? Det här gäller i alla språk som har referenser, kan man säga. Att man kan tänka på det här sättet som jag säger nu, att objektet som kör koden är den som liksom får värdena. Det är det som this refererar till. Sen är det ju inte objektet som exekverar koden, men alltså vilket objekt refererar this till? Jo, objektet som kör koden här, som initierar på något sätt, va? Vi kan tänka så blir det enklast och mest rätt i slutändan i alla fall. Sen att det inte fungerar riktigt på det viset under huvuden, det är en annan sak. Men det är så det hänger ihop det här. Det här är en väldigt viktig bild. Och den är så fantastiskt bra också. Jag har ju ritat den. Den är ju solklar hur den här fungerar, eller hur? Och är den inte det, så får ni ta er lite tid att titta på det och verkligen fundera vad det är för någonting den beskriver. För den hjälper er att förstå väldigt många saker faktiskt, när ni väl förstår den här bilden. Hur saker och ting hänger ihop. Så att ni förstår vad som egentligen menas med, och vad det är för någonting som händer när man säger då att det är objektet som exekverar koden. Liksom, och this refererar till vad då för någonting? Då, vad är det för något objekt egentligen? Det här hjälper det här till med, och framförallt så hjälper det till med om man ska implementera arv. Om vi nu uttrycker oss, som vi kommer titta på lite längre fram här nu då, på det så att säga gamla sättet att implementera arv i JavaScript. Vi har ju ett prototypbaserat arv, kan vi väl kalla det. Och då gäller det att förstå hur de här sakerna hänger ihop, va? Det kan finnas flera skäl till att återvända och fundera lite över vad det egentligen den här bilden beskriver. Ja. Det är en sån där kille som vill ha det mörkt, du. Så då. Det är ju den koden som vi tittar på alldeles nyss, va? Det är så här vi kan åstadkomma en egendefinierad typ. Och det var det som vi kunde åstadkomma en egendefinierad typ med hjälp av JavaScript innan den versionen som vi jobbar med nu, nämligen
ECMAScript 2015 eller ES6 eller vad man nu väljer att kalla den. Men det finns ju ett alternativ till det här som är inspirerat ifrån, främst från Java skulle jag vilja säga egentligen hur man kan implementera, men det stämmer rätt så bra i andra programspråk också. Man kan uppleva att det här kanske är svårt, va? Jag menar, det beror på lite vad man har för någon programmeringsbakgrund, men det här som man ibland brukar kalla syntaktiska sockret då, som har kommit i den senaste JavaScript-versionen, gör att det blir enklare för gamla rävar som mig att lära mig JavaScript. Då behöver inte jag lära mig den här syntaxen för att fixa till egendefinierade typer, utan kommer man ifrån C++ eller kommer man ifrån Java, så tycker man ju att vad fasen är det här för någon tråkig konstruktion egentligen för att åstadkomma en egen definierad typ. Man vill ju skriva på det viset som man är van vid att skriva. Och det är det som det här syntaktiska sockret då handlar om. Det är bara liksom ett annat sätt att uttrycka sig. Men fortfarande är det samma typ av kod som kommer i slutändan att genereras och exekveras. Men vi kan väl titta på den där alternativet då. Och istället för function där så skriver man dit class. Och sen så inuti någonting som man kallar då konstruktor, så skriver man sina egenskaper. Och sen så är de här funktionerna som man knyter till prototypen, de skriver vi direkt rakt upp och ner på det här viset. Och det där är ju så jättemycket enklare att fatta. Eller hur? Nej. Tycker inte ni, för ni kanske inte kan något annat programspråk än ni har börjat lära er JavaScript. Men det är det här som är den nya standarden, och det här är ett sätt som många tycker är ett enklare sätt att skriva en egendefinierad typ på. Nämligen att använda sig av det reserverade ordet class och vad det nu innebär för någonting. Det finns andra saker som gör att koden förändras, den blir kanske, jag vill inte påstå att det blir lättare att förstå, men det blir lättare att skriva. Egentligen saker och ting. Man behöver inte skriva det på ett så komplicerat sätt egentligen. Utan det blir faktiskt enklare. Men det viktigaste för er är inte om ni att ni skriver på det här viset eller ni skriver på det viset som vi hade tidigare här. Utan det viktigaste är att ni väljer något av dem. Och att ni förstår innebörden av vad det är för någonting som händer och sker. Ni får skriva era egna definierade typer med hjälp av class om ni så önskar. Men ni ska också kunna förstå det här gamla sättet såklart. För det finns så fruktansvärt mycket kod som är skriven med det. Det finns inte så mycket kod som är skriven med hjälp av class. Och det finns ju de som tycker att det här är bland det värsta som har hänt JavaScript. Att man har infört det här reserverade ordet class. Och det här sättet att skriva. Varför ska vi lägga till massa nya saker till ett språk som redan det finns? För att man får uttrycka det på ett lite annorlunda sätt. Men det här är det som den kategorin då, som tycker inte det här är ett bra. De kallar väl det här syntaktiskt socker. Det är lite lullul som man lägger över på någonting som redan finns. Man kapslar in det och gör det lite enklare. Varför ska vi göra det enklare? Det är väl bra att det är svårt och det är inte så många som kan lära sig det här. Raljera lite, men med min bakgrund tycker jag det här är jättebra. Det blir mycket enklare för mig. Eftersom jag kommer ifrån ett objektorienterat håll där jag är van att skriva class och så vidare. Va? Men återigen, ni får göra precis hur ni själva vill göra saker och ting. Det är därför som det är lösningsförslagen till övningsuppgifterna. Så finns det egentligen två uppsättningar av uppgifterna. Antingen löser man det med hjälp av det traditionella sättet, som vi hade här tidigare, eller så gör man det med hjälp av klasser, eller reserverar ordet class. Va? Prova gärna på båda delarna. Um,
Hade du en fråga här för några minuter sedan? Nej, du svarade på den genom och prata på. Ja. Vad var det för fråga då? Det var bara om man skulle följa standarden eller om eftersom man mer än ett sätt skriva på. Ja. Frågan var då, på vilket sätt ska man välja det enda? Jag kan säga så här, okej, i den här kursen så ska vi lära oss att programmera, så jag bryr mig egentligen inte så mycket om man undersöker båda sätten. Det vill säga den ena klassen eller ena typen skriver man på det här viset, medan den andra så skriver man på det som vi har pratat och diskuterat här tidigare. Det har inte jag några synpunkter på, så den ena typen kanske man skriver på det här viset och den andra skriver man med på det sättet. Undersök båda två bilder i en egen uppfattning. Ni måste kunna båda nämligen. Återigen så har jag inga synpunkter på vilken ni väljer att jobba med, till exempel i examinationsuppgiften. Där ska ni jobba med två typer. Ta den som ni tycker passar er bäst, så får vi se vad det slutar helt enkelt. Okej då, oavsett vilken av de här två sätten som vi väljer att uttrycka vår egen typ på, så kan vi få problem med våra publika egenskaper. Vi tar väl att återgå till den här koden här då. Så det spelar ingen roll om jag använder class eller om jag skriver min egen definierade typ på det här sättet, så uppstår samma fråga. Nämligen bekymmer här. För jag menar, om tanken är nu att vi ska ha symbolisera en tärning. En tärning med 6 sidor där ett giltigt värde är 1, 2, 3, 4, 5 och 6. Så är det ju inte så bra ifall jag kan tilldela den här egenskapen face value vilket värde som helst. Va? Jag menar, ger jag den värdet 42, ja, då har vi snart en kula. Ja, en 42-sidig tärning, det börjar bli en väldigt liten kula som aldrig stannar. Va? I princip i alla fall. Och det blir definitivt ingen tärning om vi tilldelar face value Kilroy was here. Eller hur? Det blir inte så bra. Så frågan är, hur kan vi bära oss åt för att skydda oss då emot att vi ska kunna ge en egenskap vilket värde som helst? Och det här är jäkligt kontroversiellt i JavaScript. Det finns två helt olika uppfattningar här. Vad är någon idé? Så du ut på dig. Man kan väl göra den privat på något vis. Visst kan man göra den privat på något vis. Det går alldeles utmärkt att göra det precis det man vill göra. Och det man kallar när man gör i så fall det är ju att om vi gör den privat så innebär det att jag utifrån inte kan komma åt det här värdet. Ja, det är ju skitbra. Eller? Jag menar, jag måste ju komma åt det här värdet på något sätt. Och då kan man använda någonting som då kallas getters och setters. Som innebär att då kan jag läsa ut ett värde. Jag kan sätta ett värde på ett säkert sätt. Så då kapslar jag in den här då. Och då kan jag skydda den. Så det är ett sätt man kan lösa det där på. Och det här kräver ju lite arbete faktiskt att göra det. Men jag ska ta och visa det här. Hur man kan skydda sig. Men innan jag tar och visar det här med att man definierar egna egenskaper, så är det många då som tycker att det där är ju rätt så jobbigt alltså. Och hur skyddat måste jag göra mitt data? Jag kan väl tala om för användaren av den här fantastiska typen diet. Men tanken är inte att du ska använda dig av face value hur som helst, utan och då brukar man göra som så i JavaScript, är många som förordar då att vi istället inleder vår variabel eller vår egenskap i det här fallet då med ett understreck, för då skickar vi en signal till alla som använder sig av den här. Börjar det med understreck så den ska du inte röra, den egenskapen. I vissa sammanhang så benämns det här som semi-privat. Det är inte privat på något sätt alltså, utan det är privat genom namngivningskonvention då. Och det är flera som väljer att namnge det då, att understreck så betyder att då är det privat va. Men det är ju inte privat. För fortfarande är det som så att jag kan sätta det till vilket värde som helst.
Och ni ser här, det enda som dyker upp här i listan när jag skriver Die One, som en referens till, till en tärning här nu då, så det enda som dyker upp här, det är roll och sen plus en massa andra grejer. Här finns det ingen underscore face value. WebStorm filtrerar automatiskt bort allting som inleds med underscore. Så de presenterar inte dem. Men det finns ingenting som hindrar att jag skriver face value får tag, eller understreck får tag i det där, va? Och här kan jag ge det återigen precis vilket värde som helst. Så den är inte privat. Den är semi-privat, brukar man i vissa sammanhang kalla det där, va? Inom parentes kan vi säga att i examinationsuppgift 2 så duger det bra med semi-privata medlemmar. Så blir det lite enklare för dig. Så det vi behöver lösa då, det är ju som sagt en publik egenskap kan sättas till vilket värde som helst. Det är det som är problemet. Dataegenskapen face value så kapslas in och döljas då enligt det förslaget som vi fick här. Det här innebär att vi måste göra face value till privat. Så måste vi, innan vi gör det här då, så är det väl bra för vi borrar oss ner i riktigt vad privat menas med i det här fallet egentligen. För så fort som vi skriver this då, så innebär det ju att då skapar vi en publik egenskap. Så this punkt och så någonting, då blir det en publik egenskap. Så det är ju faktiskt så att this.underscore i det här fallet då, not so private, den är vidöppen, den är publik, men alltså via en namngivningskonvention här kan den betraktas som privat om man så önskar, va? Man vill göra det enkelt för sig. Ett annat alternativ, det är ju att skapa en variabel här. Det här blir inte någon egenskap, men det här blir alltså en variabel som är knuten till den här funktionen och den ligger ju inom dess scope, va? Inom klammerparenteserna i funktionen. Och det är ju där som den finns definierad här. Så secret här, den finns inte utanför själva konstruktorfunktionen. Men så länge som vi befinner oss inuti konstruktorfunktionen så har vi tillgång till secret. Och det gäller ju likadant med den här funktionen lite längre ner som heter bar då. Den är ju också privat. Så den har vi inte tillgång till utanför den här konstruktorfunktionen. Om jag skriver foo här nu då, en referens till det här foo-objektet nu som jag har skapat, och skriver punkt här. Så det som jag hittar här nu, det är param. Jaha, därför inte den dyker upp här. Det som jag har tillgång till här nu då, det är param och sen så not so private. Men den har inte fått något värde här, det är därför som den gnäller lite. Lika med 42 där då. Så då hittar vi param och sen så understreck. Det var det. Ja. Ah, skitsamma, vi har tillgång till den i alla fall. Eftersom de är så publika, allting som är this punkt är publikt.
Vi hittar inte Secret, vi hittar inte Bar. Eftersom de är gjorda med lätt här. Och det spelar ingen roll om jag har skrivit lätt, om jag har skrivit var eller om jag har skrivit konst där de hade varit privata i alla fall. Eftersom de gäller bara inuti min konstruktorfunktion. Det var helt fel det. Om man nu vill komma åt det här hemliga värdet, secret här då, hur blir jag då tvungen att skriva det? Då måste jag börja använda mig av sådana här saker som står här längst ner, getters och setters. Så då återvänder vi till vår tärning här, vår privata tärning nu. Det är inte bara vår tärning utan nu är den här högst privat. Och det som jag kan se, jag ska ta och skriva den här koden faktiskt, eller jag ska i alla fall kopiera och klistra in det så småningom här. Det är ett sätt som kapslar in egenskapen face value. Så att vi skapar egenskapen face value och gör den privat. Som ni ser här uppe nu så står det lätt face value, va? Det betyder ju att när vi skrev lätt, var eller konst inuti själva konstruktorfunktionen så blev det som står efter privat inuti konstruktorfunktionen, va? Och för att kunna komma åt det här värdet nu då måste jag jobba med någonting som kallas då egenskaper, getters och setters då. Och då använder man object defined property. För att skapa en sån här egenskap där jag kan skriva egendefinierad kod helt enkelt. Och i det här fallet så definierar jag en egen egenskap. Och det gäller ju det här objektet. Och egenskapen ska heta face value rakt upp och ner. Inget understreck för eller någonting sånt där utan det här ska vara en publik egenskap. Som heter bara face value. Och till det här så kan jag då koppla en get-funktion. Och det enda som den gör här ur den funktionen det är att returnera vårt privata värde. Bra, då kan vi komma åt värdet. Nästa grej som kan vara intressant är att sätta det här värdet på något sätt också, va? Och det är då som vi kan kontrollera så att värdet är ett specifikt värde. Innan vi tilldelar det till vår privata fält som man brukar kalla det här fallet face value då. Så det första som man gör här nu då i den här set-funktionen då som anropas automatiskt ska vi sätta ett värde. Det är att jag försöker tolka det här värdet, det som vi skickar in här till ett tal, ett number som är av typen int, alltså ett heltal. Går det där bra att göra så kommer int value här att innehålla värdet 3 till exempel eller 4. Har det inte gått bra att göra det där då kommer ju int value att innehålla kanske ett värde som är NaN, not a number. Så parseInt kastar inget undantag eller någonting sånt utan den, går det inte att göra om det här till ett heltal. Och returnerar den not a number. Så i if-satsen som följer på parseInt här nu då, så undersöker jag, är det här ett heltal eller inte? Och är det ett heltal? Okej, då undersöker jag, är det mindre än ett då? Och är det inte mindre än ett så okej, då undersöker jag om det är större än 6. Och är det inte större än 6, med andra ord, det är ett heltal mellan 1 och 6. Så sparar vi undan det värdet i det privata fältet här då, underscore face value. Men har jag försökt sätta det här till ett värde som inte är mellan 1 och 6? Eller det kanske är ett datumobjekt jag skickar in här, eller vad 17 nu är på någonting. Ingenting som kan betraktas som ett heltal i alla fall.
då kastas ett undantag. Face value must be an integer between 1 and 6. Nu har jag kapslat in och skyddat mitt data. Jag kan inte ge min tärning vilket värde som helst. Det går bara att ge det, de här värdena 1-6. Det går inte att ge det värdet 3,5 ens, för det är inget heltal 3,5. Utan det är bara det. Så nu har jag fullständig kontroll på alltså vad det är för någonting som händer och sker här. Så då återvänder vi till lite live-programmering då. Så ska vi se vilka steg det är som man är tvungen att gå här. Nu kommer, blir det bara en repetition här, men jag kan tycka att det kan vara värt att göra det här. Alltså, vi vill gå ifrån det här, vårt vidöppna objekt. Vi struntar i det här semiprivata som många tycker räcker, va? Men om ni nu vill kapsla in det här och göra det till något som verkligt är privat, då måste vi jobba med egenskaper. Vi måste jobba med och fundera på vilket scope egentligen det är som de här olika variablerna, om jag bara uttrycker mig lite så övergripande, vad de har för något scope. Var någonstans är de giltiga? Vad har vi tillgång till dem? Så jag ska gå ifrån det här då, semi-privata läget som det här är nu då, till ett verkligt privat, så att säga. Jag kapslar in det där med defined properties och liknande. Och då krävs det att jag gör lite ändringar i den här koden. Så vi kan väl sätta att face value här nu då är just giltig bara inuti den här funktionen. Och det gör jag genom att inte skriva this punkt utan let. Sen har jag den här kodstilen då att privata medlemmar, de brukar alltid börja med understreck. Varför? Då vet jag att den här är privat. Oavsett om den är semi-privat eller privat så använder jag ett understreck. Ni får göra precis som ni själva vill, så länge det är inom den standarden som gäller för kursen. Jag vet inte vad det är inställt faktiskt på Google, till exempel via JCS här. Det var ju det första steget här nu. För nu går det ju inte att nå face value här, för nu finns det det finns inget kopplat till något objekt, utan det är bara till konstruktorfunktionerna. Så vi behöver ta och skapa en egen egenskap här. En custom sådan, och då använder vi oss av object.defineProperty. Och vilket objekt är det? Jo, det är det här objektet som vi befinner oss inuti. Och vi ska kalla den där egenskapen just för face value. Och vi ska knyta två egenskaper till det där. Det ska vi knyta, eller get-funktion. Och sedan så ska vi också ha en set. Så där. Och det vi ska göra här i set är ju att vi ska ta face value som ska tilldelas värdet, va? Och när vi ska returnera någonting härifrån, om man tar get return underscore face value. Så där. Och så vill jag bli av med alla röda streck, så fix current file with JSCS. Så ska vi väl ordna det också, så ser det schysst ut. Så där. Anledningen till att de här get och set är gråa här nu, det har att göra med att de inte används. Så det är inget fel när det ser ut på det viset. Utan det är bara att, okej, jag har lagt till en medlem här i min klass, min typ. Men jag använder den ju inte, och det talar Webstorm om för mig här på det här sättet. Men det är inget fel alltså. Det är först när det börjar bli röda streck och sådana här grejer man ska se upp. I vår roll här nu då, så är det ju bra ifall den går igenom egenskaperna. Hade jag kallat den där egenskapen
foo. Då har jag ju fått skriva foo här nere, va? Okej. Men nu heter den ju inte foo, utan den ska ju heta face value. Och då är det bra om det står just face value här också, såklart. Men nu har jag inte skyddat datat på något sätt. Jag har bara liksom kapslat in det här med getters och setters. Och det jag menar med skydda här nu då, det är ju att vi måste se till så att det inte kan ge face value vilket värde som helst. Det ska bara kunna vara ett heltal mellan 1 och 6, va? För nu kan ge det vilket värde som helst. Så det här fungerar ju fortfarande precis som tidigare med att tilldela den värden som en tärning aldrig ska kunna ha, va? Så då får jag väl ta här, då kan vi passa på att använda konst då. Och när en variabel och en konstant, det förstår ni intuitivt vad det är för skillnad mellan det, eller? Har vi väl gett en konstant ett värde kan vi aldrig ändra på det, det är ju konstant, va? Medan en variabel som vi ger ett värde kan vi ju förändra, va? I det här fallet så är jag inte intresserad av att förändra det här värdet som jag ska jobba med här nu. Nu kommer jag kanske skriva den här koden. Jag har inte bestämt den riktigt än. På lite annorlunda sätt än vad det som står i sliden som jag hade här nyss. Men, tanken är väl exakt detsamma i alla fall. Inte väl. New value får den heta då. Lika med, sen så använder jag inte parseInt utan jag använder number och skickar in value. Så. Det blir jättebra det här. Nu måste det stå new value här nere också. Och sen får jag väl ha en liten if-sats här nu då om number.is integer new value. Om inte det är ett heltal eller om new value är mindre än 1 eller om new value är större än 6, om något av de här villkoren är uppfyllda så ska vi kasta ett undantag. Så kasta nytt fel. Face value must be an integer between 1 and 6. Nu kan vi försöka ge det här värdet 42, va? Vi kör den här koden här nu så borde den kasta ett undantag. Varför gjorde den inte det? Aha, det står underscore där. Så. Nämen. Vad är det nu jag har missat? Det var underscore på face value under funktionen set value. Ja, det är ju riktigt. Okay. Den kände inte av att den anropas. Getterset är på som är bort. Ja, precis. Det var fasen. Ah, tusen. Ja. Jag tror att det finns en slutad parentes i parentes.
En gång till. Där är den. Den sitter där nere. Fasen. Måste jag fasen ta och titta på. Det hittar jag inte i hastigheten här, vad som jag har gjort fel på. Är det så enkelt, tror du? Ja. Vem var det som sa det? Fy fan, vad skämmigt. Ja, då var det rätt åt dig att du fick lite öl på dig på teatern här om sistens. Jag såg det nog. Vi gick på Lundaspexet, var det. Jag såg dig, men du såg inte mig. De kastade öl på henne från scen. Böneutropande, eller vad vi ska kalla den. Ja. Nere i Lund så blev han inropad, var det 28 gånger. Här i Kalmar blev det bara 8. Men det är en helt annan rolig historia. Det här var ju en ingen rolig historia, men ett undantag kastas i alla fall, hur som helst. Face value must be an integer between 1 and 6. Men varför är det grått här fortfarande? Så det fungerar jättebra med 42, att det inte går bra. Och det går jättebra också när vi försöker sätta den till en sträng. Det är alldeles lysande det här. Ett går det väl jättebra att sätta den till förhoppningsvis, så då ska den inte kasta något undantag. Och det gör den inte heller, va? Fel knapp igen. Så, ja, man kan kapsla in data. Och det är på det här viset man är tvungen att göra det då i JavaScript om det ska bli riktigt privat. Gissa varför det finns det här semi-privata. Alltså där man... Förlåt? För att man är lat. Ja, för att man är lat, precis. Man behöver skriva rätt så mycket kod i onödan då, va? Kan man tycka. Det beror på vilken värld man kommer ifrån. Egentligen. Och det här diskuteras en del, tycker att det är totalt onödigt. Men okej, okay, här är den kusten vi ska visa på de möjligheterna med språket och vad man kan göra. Och det här kanske är en viktig sak. Eller? Det där får ni bilda en egen uppfattning om också. Sen när ni kommer längre fram och börjar skriva mer JavaScript i olika sammanhang. Men det är bra att veta om det här, att det finns det här med privata och publika medlemmar i alla fall. För det finns i flera andra språk som ni kommer råka ut för under utbildningen. Så konceptet är viktigt. Det här med semiprivata tärning med klass då. Okej, då skriver man det på det här sättet istället då. Då använder jag getter och setter, men det här this underscore face value är det som gör att det här blir semi-privat. För ska jag göra det privat, då blir det inte lika roligt längre med klasserna. Utan då är jag tvungen att använda en typ som heter weakmap. Det här kommer jag bara raljera över lite snabbt, va? Det här får ni själva läsa in på om ni tycker det här är superintressant. Det här är ett sätt att göra det i alla fall. Det är att använda en typ av weakmap som det kallas. Och sen så får jag då istället för this.faceValue får jag ta och skriva då underscore faceValue set this undefined för att definiera den till något värde här initialt. Så man jobbar med underscore faceValue.getThis för att plocka ut det då. Då går man via den här weakmappen då. Och det enda jag kan säga om det angående det här, det finns en ny typ som heter symbol. Den ska ni definitivt inte använda, för då blir den inte privat. Smack!
Däremot så blir det när man använder weak map. Så det går att åstadkomma privata, alltså så här, sanna privata medlemmar även när vi definierar en typ med hjälp av class. Det blir lite omständigare. Eller blir det inte det? Det får man ju själv bilda sig en uppfattning om. Men här har ni tre olika alternativ minst då att göra det här på. Och sen så finns det ju en skrälldus till då, som inte jag har pratat om här. Men de här tycker jag var tillräckligt intressanta för att jag ville ta upp och visa här på föreläsningen i alla fall. Efter pausen så ska vi försöka komma till rätta med det här problemet med att måste jag upprepa kod då? Kan jag inte återanvända kod? Okej, vi har pratat lite om här att man kan skapa funktioner som vi kan anropa flera gånger. Men om jag har en skriver saker och ting i en typ, kan jag återanvända koden som finns i typen då? Det kan jag göra, men det tar vi efter pausen, för då tar vi en kvarts paus. Jag har på att säga, det har trillat in så jäkla mycket frågor. Jag vet inte om ni är okej med att jag lägger ut hela flödet där, för då syns det vem det som har frågat var för alla som kikar på den här streamen. Så jag, för att slippa hålla på och ställa den frågan då, så får jag väl ta och klistra in den i ett annat fönster då. Så ser vi inte vem det är som har ställt frågan i som följer det här och inte är inskrivna på kursen. Så denna konstruktion med class gör fortfarande att det bara skapas en rollfunktion även om jag skapar 100 stycken objekt av den här typen. Finessen när man lägger en funktion på prototypen är att det bara skapas så att säga, en instans av funktionen oavsett hur många objekt jag skapar av den. Va? Det är det som är finessen med att lägga den på prototypen istället för funktionen deklarerat in i konstruktorfunktionen. Så frågan gäller här då, okej, här har jag ju class då, inuti class så hittar vi roll va? Det är det som står här nere gör roll. Så frågan är då, var någonstans läggs roll på när jag skriver på det här viset? Den läggs på prototypen och ingen annanstans. Alltså bara för att det finns ett reserverat ord class som är implementerat i språket nu innebär det inte att det förändras i grunden. Det är fortfarande ett prototypbaserat språk det här. Så det här är bara ett annat sätt att uttrycka egentligen det som vi har sett sedan tidigare då. Nämligen att vi lägger roll på prototype-objektet. Va? Det förändras inte i grunden. Utan det är bara sättet som vi kan skriva det med class här egentligen. Men det blir en prototypfunktion av det hela roll i alla fall när man skriver det på det här viset. Det var en fråga det. Hoppas den är besvarad då. Sen är det någon annan fråga här. Kan man bara lägga funktioner i prototypen eller kan man lägga variabler, egenskaper kanske då va? Finns det något att säga, så att säga en motsvarighet till Javas static fields som ligger direkt i prototypen eller inte i varje instans? Jag har inte pratat så mycket om det här med statiska medlemmar egentligen, utan vi har pratat om egenskaper som är knutna till varje enskilt objekt. Va? Men man brukar ibland prata om just det här statiska fält eller statiska medlemmar, statiska egenskaper. Och då frågan är här, finns det någon motsvarighet till det här då i JavaScript? Ja, det gör det väl då. Då vill man knyta en information inte till varje enskilt objekt utan till typen som objekten är av. Som andra ord så vill man kanske skapa data då som är gemensam för alla objekt som är av typen die då. Där har vi en egenskap som heter static value som har värdet 42. Vad annars, det är ju det som är meningen med livet. Och nu är den knuten till typen die
Och jag kan ändra på den alltså, på vilket sätt som helst. Så fort du bara skriver typen die och sen dot och så static value. Så kan jag använda den här. Och den är gemensam för allting. Jag kan inte gå och komma åt den här static value via en instans av ett objekt. Så jag kan inte skriva die one dot static value. Value. För det kommer jag inte åt det som är knutet till tärningen. Utan det enda som händer här, det är att jag till die one lägger en ny egenskap, publik egenskap, som heter just static value. Så jag måste alltså gå via typen i så fall. Så statiska värden, ja, det kan vi åstadkomma till exempel genom att skriva på det här sättet. Fel knapp igen. Ja. Så var det någon annan historia här. Jag har läst att Claes är en läckande abstraktion. Har någon kommentar att ta till det? Ja, det har jag. Så nästa fråga. Nej. Det är ju som så, fortfarande är det som, bara för att man har infört Claes så förändrar inte hur JavaScript ser ut i grunden. Utan vi har fortfarande tillgång till allting som vi har alltid haft i JavaScript. Så jag menar, det är inga bekymmer att till exempel komma åt, använder vi Claes här? Ah, fan, det gjorde vi inte där ju, shit också. Vi kommer åt prototypobjektet rakt upp och ner fortfarande när vi har instansierat ett objekt. Det är ingenting som döljs eller någonting sånt där, utan det är fortfarande ett prototypbaserat språk. Bara att class, det är alltså syntaktiskt eller syntactical sugar som man brukar säga på engelska här. Vi döljer lite saker, men i grunden fungerar det på exakt samma sätt som tidigare. Jag kan säga, och det är det som är kritiken egentligen mot det här från de som verkligen kan JavaScript. För det här är inte någonting som tillför något nytt till språket, utan det döljer lite saker i språket. Döljer. Jag menar, det är fortfarande så att allting fungerar exakt på samma sätt under huven. Och det är fortfarande lika lätt att öppna huven. Och då tycker de då att det är bättre att man verkligen skriver det här så som det är tänkt från början, istället för att hålla på med en massa lullull då, som gör det här enklare då, va? Skenbart. Men det finns lite olika syn på det här. Som allting annat här i världen. Vad är det för poäng att tillåta semiprivata egenskaper i examinationsuppgift 2 när kravet är att använda getters och setters? Är det bara för att jag är snäll? Eller tycker ni det är kul att skriva det här med weak map och sådana här saker? Nej, det tycker ni inte. Så därför slipper ni göra om ni inte vill. Då vill vi visa er på liksom, att ni minsann fattar det här och hänger med på alla konstiga saker som finns. Nej, det är liksom bara för att det ska bli lite enklare egentligen att göra. Men jag tycker det är viktigt i alla fall att ni får jobba med getters och setters. Så att ni får validera det som man försöker sätta de här värdena till. Och så finns det andra poängen med det också som jag ska försöka hinna med här idag. Privacy leak finns det någonting som heter. Men det är en helt annan historia det. Kan jag, står det här alldeles strax, kan jag komma åt prototypfunktionerna inifrån konstruktorn, eller finns det så att säga inte än? När initieras det kronologiskt och så vidare, babababab. Frågan är helt enkelt, kan jag anropa en prototypfunktion inifrån konstruktorfunktionen? Vi kan ju, koden är skriven som den är skriven här, så då tar vi konsol.log. Och sen kan vi ta och skriva ut det värdet som die har här nu då.
när det är, när vi har, väl har skapat det här också. Okej, vi har skapat tärningsobjektet men vi har inte kastat tärningen än, va? Vad har den för något värde då? Vad är det nu då? Jaha. Peter den är, fattar han inte det? Undefined är riktigt, ja. Men om jag nu vill att tärningen ska ha ett värde från början när vi väl har skapat den, vilket värde ska jag ge den då då? Ja, antingen 1, 2, 3, 4, 5 eller 6. Vilket ska vi välja? Vi behöver inte välja, vi kan ju slumpa det. Då har vi vår konstruktorfunktion där, va? Allra sist i konstruktorfunktionen, så det här objektet som vi håller på att skapa och initiera och allting sånt där, så kan vi väl ta anropa roll då för. Och sen så kan vi ju istället för undefined få ett slumpmässigt värde då. Som varierar lite grann i alla fall, va? Eller hur? Så det där får vara svar, det var väl svaret på den där frågan. Kan jag komma åt prototypfunktionen inifrån konstruktorfunktionen? Ja, kan man. Statiska metoder var nästa fråga där. Det har jag väl svarat på, hoppas jag. Det där kan jag väl kommentera. Jag har svarat på den i på Slack alla redan, men jag tar väl då. Så att använda Klas var trevligt ända fram tills en vill ha privata mejlar, men om man måste använda Weakmap då, något de kommer att ändra på i framtida JavaScript, tror. Ja, det är ju rätt vanligt egentligen om man vill skapa och jobba med privata medlemmar. Om man nu tittar på vilka, inte vilka nyckelord som finns, utan vilka ord som är reserverade. Det vill säga ord som man inte har tagit i anspråk i standarden än, men kanske eventuellt planerar att göra. Och bland de orden så hittar vi private. Så jag kan ju tänka mig att i nästa version, eller nästnästa version, eller nästnästa version av JavaScript, så kommer det att finnas ett ord som heter private. Så istället för att skriva let och så underscore face value, skriver man private face value. That's it, det är det man behöver göra. Och sen under huven så blir det någon weak map eller någonting sånt här som fixar till det här, men vi slipper se det. Det är vad jag tror. Jag har inte en blekaste aning, men det är väl en kvalificerad gissning att det blir på det viset i alla fall. Det här är ju ingen fråga, utan det var en grej jag bara gjorde tumme upp på. Klas är bara syntactic sugar. För programmerare vana vid Java, C-sharp, ja, C++ och liknande, men under huvuden är allt prototypbaserat. Ja, exakt så är det. Ingenting har blivit förändrat i grunden, utan det är bara ett annat sätt att uttrycka det. Vi nöjer oss med det så länge. Det var de frågorna som man kunde ta och besvara. Upprepning av kod då. Ska vi väl titta lite närmare på. Det här är ju någonting som är viktigt att ni kan dra in principiellt. Alltså att det är möjligt att göra de här sakerna. Och i det här fallet så har vi två stycken typer. Person och student. Person är dess konstruktorfunktion, så det enda som finns där är egentligen att vi tar hand om name respektive age och klumpar ihop dem där, va, i två publika egenskaper. Det finns en prototypfunktion som är knuten till person som heter toString. Den använder vi oss av så fort som vi vill göra en textbeskrivning av ett objekt. Och det där är rätt så vanligt att man vill göra, så det finns faktiskt implementerat i en klass som heter objekt då. Men det här är den här variantens på den.
Och förutom persons så hittar vi sen en student där vi har name, age, his campus som tas om hand om i egenskaper. Och även där så finns det en egen variant på toString. Finns det någon upprepning av kod här tror du? Man har både namn och ålder på båda ställena. Då. Så ja, visst, då har vi ju dubblerat den koden. Sen kan det ju såklart finnas metoder och sådana här grejer. Va? Men nu har jag inte så många rader kod att tillgå just på de här bilderna. Så fick jag nöja mig med två egenskaper. Men det kan även vara metoder som är kopplade såklart. Men hur kan vi förenkla det här då? Förlåt mig, hur kan vi göra det här svårare så vi slipper skriva så mycket kod? Det är ju inte nödvändigt att det här blir enklare. Men alltså, om vi nu tittar på det här ett större sammanhang så kommer det att bli enklare. För vi behöver inte skriva så mycket, vi behöver inte dubblera kod. Vi vill inte bryta mot principen DRY, D-R-Y, don't repeat yourself. Vi vill återanvända kod. Och då kan jag ju välja i det här fallet då att låta klassen då, typen student, ärva lite beteende från person. För där finns ju saker och ting i person som vi har i student. Men vi vill generalisera det här lite mer, va? Så i princip kan jag säga att ja, jag har ju en person. Okej, okay. Och sen så vill jag ha en student. Och en student är ju onekligen en person, va? Men en person behöver nödvändigtvis inte vara en student. Men då kan vi ju låta den här studenten ärva massa saker ifrån. Då. Och då behöver vi inte upprepa de sakerna som finns där. Så då kan vi återanvända kod genom att tillämpa någonting som heter arv. Så med hjälp av ett arv så kan vi ärva kod. Så behöver jag inte upprepa den här koden. Utan då räcker med att jag skriver den på ett enda ställe. I det här fallet i klassen person. Och så är det gjort här nu då. Fortfarande har vi vår konstruktorfunktion person. Vi har vår toString där. Men student så finns det, hittar vi inte längre this name och this age. Det finns ju redan i person så behöver jag inte skriva det en gång till, va. Det som jag däremot måste se till det är så att den här konstruktorfunktionen går och därför det står person.call this name age. Då sätts egenskaperna name och age via konstruktorfunktionen person. Sen är man tvungen att göra massa andra inställningar här också. Vi ska inte gå in här på djupet direkt. Alltså, men object.create per person prototype, det ska vara det som är students prototype. Och vi ska ändra till konstruktorn till student. Okej, okay, det är det som jag är tvungen att göra. Och sen så har jag fortfarande min egen variant av här av toString. Det är ju enkelt det där. Not. Nej, det är inte så jäkla enkelt. Har man gjort det en gång så blir det jättelätt andra gånger man gör det, för det är bara cut and paste programmera vill jag på säga. Och sen så kommer ihåg att ändra på rätt ställen. För det är så här man kan implementera ett prototypbaserat arv. Eller så kan man göra det med hjälp av klasser då. Och då har vi klassen person där vi har vår konstruktorfunktion och sen så har vi klassen student som är en utökning av person, va? Extends person, och ni som har kodat Java känner igen den här konstruktionen. Där använder man extends också på samma sätt. Där har man en konstruktorfunktion och då säger man då att klassen person är en superklass till student. Så vill vi anropa konstruktorn i klassen person, då skriver jag helt enkelt super. Och sen så skickar jag med name och age och sen så sätts de egenskaperna där. That's it. Tycker man om socker så tycker man det här är superbra. Trots att jag är diabetiker, tycker fan också, jag har glömt att ta medicinen. Ja. Men det är en annan historia. Det är lite lättare att uttrycka ett arv här hur som helst med den här syntaxen, va? Och det är ju rätt så förhållandevis liksom enkelt i alla fall på något sätt att förstå hur det här hänger ihop bara genom att läsa koden liksom extens och sen super, okej, okay, då körs ju den där. Den här konstruktionen, den tycker jag är vida överlägsen
den här konstruktionen som är svårare att genomskåra, kanske att det här rör sig om ett arv egentligen. Det rör sig om? Ett arv. Men det kanske har att göra med att jag har den bakgrunden som jag har, nämligen att jag har kodat i språk som Pascal, C, C++, Java och C-sharp och vad det nu är för några språk jag hållit på med innan jag ramlar in på JavaScript. Men återigen, det är exakt samma grejer som händer alltså under huven, oavsett vilket, på vilket sätt jag väljer att uttrycka det här. Men arv är en viktig sak att ha med sig då, för det är väldigt vanligt att man använder sig av det. Just när man vill utöka liksom något som redan finns. Jag menar, varför ska jag uppfinna hjulet på nytt igen? Om jag bara vill lägga till lite funktionalitet. Jag menar, om jag nu vill, vad brukar jag ta för något exempel? Alltså de här pimpade bilarna som rullar omkring med lite LED-belysningar och kjolar och allt möjligt sånt där. Inte fanns den. De har ju inte byggt den där bilen från grunden. Och att då köpt lite skruvar och axlar och vad det nu är. Det är ju en färdig bil som de har lagt på lite lullull, så blir den ju precis som de vill ha den, va? Det är väl det som arvet handlar om. Man hittar basfunktionaliteten och alltså så pimpar man upp den där basfunktionaliteten på något sätt. Va? Och jag behöver inte jobba så himla mycket för att få det som jag egentligen vill ha. Så det är en viktig liksom princip att liksom och veta om och förstå att det här är någonting som jag kan använda mig av. Och beroende på hur ni väljer att skriva era egendefinierade typer enligt det gamla klassiska sättet eller med hjälp av det reserverade ordet class, så får man uttrycka det här på lite olika sätt, men slutresultatet är alltid detsamma i alla fall. Så, när vi skriver kod så är det ibland intressant att veta vad är en objekt är av för någon typ egentligen. Då kan vi väl fortsätta med våra persontyper och studenttyper här som är instansierat två olika objekt. Då. Och med hjälp av operatorn instance of här nu då, så kan jag få reda på av vilken typ ett objekt där av. Som jag har person 1 här, hon är refererad till ett person-objekt och jag skriver person 1 instance of person, så kommer den att tala om att det här minsann är sant eftersom person 1 är en instans av typen person. Så objektet som person 1 refererar till är ett objekt som är av typen person. Sen kan jag undersöka om person 1 är en student då. Då svarar jag en false på det, eftersom person 1 inte refererar till ett objekt som är att betrakta som en student. Om vi då tittar på om vi nu instansierat objekt av typen student. Student 1 refererar till student. Vad händer då när vi skriver student 1 instance of person? Ja, det blir true. För en student är en person, va? Eftersom det är ju som så att student är från person, så kan vi då säga att student är en person. Och student 1 instance of student här, okej, självklart. Student 1 är ju en instans av student, så den talar om att det är true också. Så med hjälp av instance of så kan man undersöka vad ett objekt är av för någon typ. Och det kan vara intressant i många olika sammanhang. Så instance of, det är en liten grej som är bra att ha. Och nu till någonting helt annat då, som finns i, om det var kapitel 8 eller vad det nu var för någonstans. Vi hade lite valideringar här, ja. För att kontrollera så att ett tärningsvärde var mellan 1 och 6. Det var ju rätt så enkelt att validera det, eller hur? Det var ju bara en if-sats att undersöka om det var större eller mindre än 1 då. Eller mindre än 1 och större än 6. Men om vi nu har strängar då? Då blir det lite värre. Då får man ju skriva en kilometerkod kanske för att åstadkomma det här med att validera så att till exempel, vad har vi här för något?
postnummer är det som är på tapeten här. Hur ska vi kontrollera att en sträng innehåller ett relevant postnummer? Eller att det är formaterat åtminstone på rätt sätt? Jag menar, postnummer, de ser ju likadana ut i hela Sverige, va? Det är inte samma, men de ser ju likadana ut. Det är 3 stycken siffror, mellanslag och 2 siffror, va? Antal tecken, okej, okay, så då kan vi säga att den innehåller 6 tecken då, vi nöjer oss med det. Bra, då kan vi ha ett postnummer A, B, C, D, E, F. Inte så bra, men det är ett sätt som man kan göra det på såklart. Eller en del, men det är ju inte fullständigt. Vi måste ju undersöka så att det första, andra, tredje tecknet är siffror. Så att vi har ett mellanslag och sen att det 5:e och 6:e tecknet är siffror också, va? Då börjar det bli lite jobbigt att skriva kod för allt det där, va? Istället så jobbar man med någonting som heter reguljära uttryck, och det är ett helt språk i sig. Men det blir superintressant för det, framförallt när ni kommer in i nästa JavaScript-kurs, alltså klientbaserad programmering. Där man kan jobba med reguljära uttryck i stor utsträckning för att validera som folk skriver in i textfält i webbformulär. Men vad är då ett reguljärt uttryck? För det finns ju såklart i JavaScript då. För det är reguljära uttryck till undsättning står det här. Och de som har kommit i kontakt med reguljära uttryck, de småler lite. Så även jag. Det här är inte jag någon stjärna på, långt ifrån. Man skulle nog behöva hålla 2-3 kurser i det först. Inte gå dem utan hålla dem, för då måste man lära sig saker och ting innan man ställer sig här och pratar. Men reguljära uttryck kan vi använda oss av hur som helst. Och då har vi en adress här, heter klassen. Vår konstruktorfunktion här där man skickar in adressuppgifter som också postal code. Och definierat egenskapen postal code här. Allra sist i funktionen så sätts då det här värdet, this postal code, lika med postal code. Och då körs set-funktionen. Enligt set-funktionen så finns det ett reguljärt uttryck som kontrollerar så att det här är formaterat på de givna reglerna som finns. Den kontrollerar inte så att det är ett giltigt personnummer på det viset att det är ett existerande postnummer. Så att det är ett existerande postnummer. Utan den bara kontrollerar så att postnumret är korrekt formaterat. 3 siffror, mellanslag, 2 siffror. Och det är det som man hittar här nu då. Och det är det här reguljära uttrycket som vi har här. Och det skriver man alltså med ett slash. Inleds det med och sen avslutas det också med ett slash, och då blir det ett objekt av typen regex i JavaScript. Precis på samma sätt som när ni skapar arrayer så kan ni använda 2 stycken hakparenteser som är tomma, va? Och nu vill skapa ett tomt objekt så kan ni skriva 2 klammerparenteser. Vi kan skapa deklarativa reguljära uttryck genom att inleda dem med ett slash. Så som det är gjort här. Och det fattar ni ju precis vad det här är, va? Det som står här. Taktecknet där inom hakparentes 1-9, D2. Slash D2, sen 2 och sen något mellanslag, frågetecken också där. Sen slash D, eller backslash står det till och med. 2 där och sen så dollartecken på slutet och sen så slash. Det är ju buslätt, va? Jag kan det där i alla fall. Tror jag. Så vad betyder det här då? Det enda som ni ska komma ihåg här är att det finns något som heter reguljära uttryck som kan komma till undsättning faktiskt. Och har man väl lärt sig det här så behöver man alltså inte skriva så förskräckligt mycket kod för att kontrollera just en sån här sak. Så att den första siffran eller första tecknet i en sträng verkligen är 1-9. Inte 0-9 utan 1-9. Och det är därför som det står så som det gör här uppe. Nämligen taktecknet, det betyder här ska strängen börja. Och det första tecknet som ska vara efter det ska vara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 eller 9. Det är det som hakparentes 1-9 betyder. Och hakparentes. Det symboliserar den första positionen. Sen därefter så står det slash D och det betyder här ska det vara en siffra 0-9. Och det ska finnas 2 av dem. Och frågetecknet här och sen så har vi ju ett, vad är vi någonstans där? Vi har ju ett mellanslag där innanför och då står det här att frågetecknet betyder att
ingen eller en förekomst av ett mellanslag. Som andra ord är det okej då enligt det här reguljära uttrycket att ange postnumret som 12345 eller 123 mellanslag 45. Så då betyder det där frågetecknet att okej, det som står före frågetecknet är en eller ingen förekomst. Och sen så ska det hela avslutas med två siffror. Och sen så ska det vara slut på strecken som är dollartecknet. Det är det jag tar upp om reguljära uttryck här. Det ni ska ha med er är att ni ska veta om att det finns något som är begrepp som är det här. Och det kan vara värt att lägga lite tid på att lära sig det här eftersom det spar så fantastiskt mycket kodande om man behärskar det här. Sen kan man göra de här hur svåra som helst, hör på att säga. Det är ett helt språk i sig egentligen, de här reguljära uttrycken. Och reguljära uttryck, det finns inte bara i JavaScript, det finns i alla andra programspråk också. Som är någonting att ha i alla fall. Ska det, borde det inte vara ett extra escape av mellanslaget? Nej, det borde det inte. Hör jag för mig, för jag har provkört alla de här exemplen. Det har jag redan pratat om, det här med att kasta undantag. En del av er på den första examinationen här var inne på att man måste kasta ett undantag, måste jag fånga det? Nej, så är det inte. Man behöver inte göra det, men ska man fånga det, då får man jobba med try-catch. Så i try-blocket där så lägger man ju den koden som kan åstadkomma på något sätt att ett fel inträffas så att ett undantag kastas. Och sen är det upp till mig själv att bestämma, ska jag fånga det här eller är det någon annan som ska fånga det? Ska jag fånga det då så okay, då måste jag ha try-catch-block. Och i catch-blocket kan jag ta hand om det här felet och försöka göra så att inte min applikation kraschar eller vad det nu kan vara för någonting. Ja? Men det är alltså den som anropar kod som på något sätt bestämmer det här. Du ska aldrig alla vara som så att ni, eller jag ska inte säga aldrig, men jag gjorde ju det i alla fall. Kastar ni ett undantag i en funktion så ska ni inte ha den funktionen omsluten in, alltså i en try-catch-sats. Alltså. För varför ska ni då kasta något? Utan try-catch-block, om vi nu tittar på det, så som övningsuppgifterna utformade, är väl i regel gjorda så att det ska vara i app.js som uttrycker mig så. Där fångar man felen och presenterar felmeddelanden. Det är inte ni själva, det är ju i source-katalogen som fångar felen där och gör någonting med dem. Fasen, det var ju slut på bilder. Då måste jag live-koda då. Det brukar ju gå jättebra. Det här har jag inte tänkt igenom helt och hållet, så vi får se hur bra det här går. Foo bar får det väl vara då. Yes. Okej, vi har en egen definierad typ här som heter foo. Inuti den så finns det this.bar. Vi sätter en egenskap här nu då, en publik egenskap till värdet. Ett objekt här va,
som har i sin tur har en egenskap som heter data som vi sätter ett värde till 42. Och så instanserar ett objekt här då av typen foo och sen så skriver vi ut det datat som vi får via bar. Det är väl inga större konstigheter det där, va? Egentligen. Men nu vill jag att det här ska vara privat och nu gör det här för lite snabbhets skull så... Fasen, kan vi göra så här? Mycket klockan hinner jag det här? 8 minuter, vi får se. Ska vi göra den här privat och så ska jag kapsla in den här då. Och så var det ju object.defineProperty. Vad skulle det vara här? Det skulle stå this. Och sen så är det ju bar som egenskapen ska heta. Och sen så är det då function. Nej, det var det inte. Jo. Kommer jag ihåg syntaxen här varför? Det blev osäker varför. Det ska inte stå function här. Och sen skulle det här vara getto och sen så var det function och sen så ska vi ta och returnera det här privata värdet då, bar. Så, och därefter skulle vi ha set function value. Det blir väl bar som ska vara lika med value då. Så där. Ja, det blir väl riktigt. Jag tror jag har fått det rätta. This bar get och set och sen så där ja. Kör vi det här igen då. Och förhoppningsvis så kommer jag väl få ut värdet 42. För när jag tar bar då borde jag få tag i det här. Baret där. Och sen så data så... Ja, den returnerar ju den där och där innehåller ju datat 42. Så förhoppningsvis kommer det ut 42 här. Och det gör det ju. Det är ju jättebra det här. Så... Vi kan väl göra det här på ett lite annorlunda sätt här då. Let my bar är lika med foo.bar. Sen kan jag ju ta och skriva ut my bar data där va. Ska det fortfarande komma ut 42 va? Och det gör det ju. Okej. För att vara lite mer pedagogiska här nu då, så tar jag och väljer att byta namn till det där. Shift F6. Secret. Ah. Secret. Sådär, för det är det hemliga värdet det här. Då tar vi my bar.data är lika med 123 då. Då skriver vi ut det på nytt igen och då borde det komma ut 123 va? Så 223 kommer ut här. Vi ska ta och titta lite här. Så på saker och ting. Sätt en brytpunkt här nere.
kan sätta den där för förlåt mig, så kör jag om det här från början. Så då tar vi och stegar den här ett snäpp då, F8. Och då har vi foo som då refererar den till foo som innehåller bar. Och bar innehåller en egenskap data som har värdet 42, va? Och det där skriver vi ut och sen så sätter vi att my bar här nu då inte längre ska ha värdet 42 då, utan den ska ju ha värdet 123 och det sätts den mycket riktigt till, va? Problemet är ju bara det här nu. Att det ursprungliga objektet också har värdet 123. Och det här beror på någonting som kallas privacy leak. Den här har jag ju skapat då som en privat medlem, secret, va? Och satt den till en referenstyp, i det här fallet objekt. Och det som jag gör härifrån, det är att returnera en referens till mitt objekt. Jätteviktigt att hålla koll på vad som är referenstyp och vad som är värdetyp här. För här är det ju som så att det här, det som secret refererar till det objektet, det ska ju inte på något sätt läcka ut härifrån, va? Och det gör det här. Det ger bort sin PIN-kod till bankkortet. Det är lika smart att göra det som att göra så här. Man blir av med saker och ting. Eller världen kan påverkas. Så det som man måste göra i det här fallet, om man nu har en getter-funktion som ska ge tillbaka en referens till ett objekt, så är det inte den objektet som vi har kapslat in här som vi ska returnera en referens till. Vi måste skapa en kopia. Så då får vi göra en kopia här då. Nu skapar jag ett helt nytt objekt, stoppar in de värdena som fanns för det objektet. F42 har vi nu på det här. Och om jag går in på my bar så har det värdet 123. Det enda som man gör här, det manipulerar med kopian av objektet som vi fick. Manipulerar inte med det objektet som secret refererar till. Vi slipper att få en privacy leak. Som det där heter. Så det måste man ju se upp med definitivt när man lämnar ifrån sig referenser. Det är precis också när vi jobbar med referenserna så kan vi inte bara köpa dem rakt upp och ner, utan här måste vi också skydda oss när vi sätter ett värde. Så även när vi sätter så måste vi se till så att vi skapar en kopia av objektet då, eller om man klonar det som man ibland kallar det här då. Så att vi skapar kopia av objekten bara för att det ska gå att vi ska råka ut för sådana här privacy leaks. Så för att undvika privacy leaks, skapa kopior som ni returnerar ifrån getters. För att undvika privacy leaks när man sätter objektet den också då, så är det viktigt att man gör en kopia även i set.
Okej, det var det som jag tänkte jag skulle nämna där. En minut över, det är snart dags för ett nytt personligt rekord. Jag har inte dragit över mer än en minut. Men det är en fråga här som kan vara värt att svara på. Nu måste jag återvända till PowerPointsen här. Och det var väl den allra sista som den här frågan gällde. Här står det try catch. Sen beroende på vilken programmeringsbakgrund man har så kanske man kanske vill fånga olika typer av fel. Och det som kan man ha flera catcher i samma try catch block. Vill man ha reda på svaret på den frågan, då får man gå in och läsa dokumentationen då på try catch. Och här står det ju try och sen catch och så vidare. Så finns något som heter finally. Conditional catch clauses, det är det som den här frågan gäller. Det här är inte standardiserat än, utan det är bara ett förslag på att man ska kunna skriva till exempel så här. Så är det undantag som kastas i type error, range error, evil error eller är det inte någon av de ovanstående typerna? Okej, då kan man skriva på det här viset. Kommer man från något annat språk än som Java eller C-sharp eller någonting sånt där, då är man van vid att man kan skriva på det här sättet, men det går inte enligt standard än så länge i JavaScript. Så det här liksom, this functionality is not a part of the ECMAScript specification. Så hittar man saker och ting beskrivet här på, så måste man verkligen kolla om det är en del av standarden eller inte, va? Så svaret på den där frågan, kan man ha flera catcher i samma try catch block, så är svaret nej. Inte på det viset i alla fall. Så, det var väl den sista frågan som är värt att beta av, va? Ja, så får det vara. Ska vi bara se här. Det var föreläsning 60. Om vi ska gå in och titta lite i schemat här som kan vara värt att nämna. Varför är det så? Vi är här idag tisdag den 4/10. Vi har en peer instruction på torsdag mellan 1 och 3. Det är en handledning. Nu ser det ut som den är flyttad. Jag tror inte den blev flyttad igår. Men jag tror den ska vara ligga i alla fall hur som helst mellan 11 och 12 handledningen på torsdag. Och nästa vecka så är det inte måndag tisdag som det är examination. Utan det är alltså tisdag, onsdag istället. Varför ni ska få en extra dag på er där. Jag kommer göra som så att jag i första hand kommer lägga ut tider under tisdagen. Och när de har tagit slut på tisdagen, tiderna, då lägger jag ut tider för onsdag eftermiddag. Och i sista hand så lägger jag ut tiderna onsdag morgon. För ni har ju en föreläsning där för Rune, va? Fram till 12 här för mig. Nästa föreläsning då, det är alltså den 18/10. Det är nästa föreläsning. Så, och den sista examinationen, examinationsuppgift 3, den går inte måndag, tisdag utan har flyttat den till torsdag, fredag, den sista veckan. Va? Här kommer jag lägga ut tider i första hand på fredag och när de är slut så fyller jag på torsdag. Så ser det ut i kursen framöver. Nu är det dags att sluta nu den 15.06 och 15.08 var det förra personliga rekordet i kursen. Så tack för idag.